kommer finnas massor med möjligheter för er att vara med och påverka i det. Och inte bara i det som handlar om råd och utmaningsscouting, utan jag hoppas att ni tar chansen att ta makt och ha inflytande och delaktighet i hela den här processen i alla frågor. Allt som rör ekonomi och verksamhet och anläggningar och internationella upplevelser. Så om någon säger att ja, men ni kan ju hålla på med det där som handlar om unga i scouterna, så säger jag att nej, det är vi som är scouterna. Ibland så behöver bra vuxna ledare bli påminna om att det är barn och unga som har rätten och som äger scoutverksamheten. Och vi vuxna, vi finns till på lite andra sätt för att stötta. Som vuxen i scouterna så fortsätter man att utvecklas och ha kul att träffa nya vänner. Men huvudfokuset är faktiskt ni som sitter här idag och alla de 70 000